Hello World är en ideell förening och vi vill väcka intresse och sprida kunskap om teknik och digitalt skapande för barn och unga. Vi vänder oss till alla barn och unga mellan 8 och 18 år i hela landet. Vi kör läger på sommaren. I år har vi haft 9 veckor här i Stockholm och 3 veckor i Göteborg. Och på söndagar så kör vi meetups ute på våra partnerföretag. Jag skulle säga att det är ett väldigt intressant läger och det är bra mix. Det är inte allt för mycket bara att sitta inne vid datorer liksom. Det är mycket roliga aktiviteter också som anordnas. Det är roliga kvällsaktiviteter. Det är väldigt varierat läger, men samtidigt liksom tillräckligt mycket. Det kom ju hit för att programmera, men man fick väldigt mycket mer också. Teknikföretagen samarbetar med Hello World för att vi vill stärka oss kring attitydpåverkan och kompetensförsörjningsfrågor. Vi har ju under många år jobbat med kompetensförsörjning med att attrahera fler unga till våra medlemsföretag. Det Hello World kompletterar vårt arbete med är att också nå ut till unga på fritiden. De väver in tekniken i ett roligt sammanhang så att det blir intressant för fler än vad som annars hade tänkt på att teknik skulle kunna vara ett framtida yrke för dem. Så att de når ut till en bredare del av ungdomar som vi vill få in till våra medlemsföretag för att säkra den framtida kompetensförsörjningen. Man får träffa andra människor och göra saker som man själv gillar med sådana som också gillar det, vilket är trevligt. Programmering är liksom inte en jättestor grej i våran ålder, så det är så här, kan ju vara kul att åka och träffa andra människor som också gillar det. Jag har ju alltid gillat teknik. Teknik är ett av mina favoritämnen tillsammans med matte och kemi. Teknikföretagen och Hello World kommer tillsammans få ännu fler unga att inse värdet av teknik och få dem förhoppningsvis att välja en teknisk inriktning framöver i sina framtida yrkesval.